Hej, det är det Thomas. Hej, här är det Anna. Ja, så 18 september, då är det dags. Anna, vad är det då då? Ja, det är den efterlängtade uppstartsdagen för Coach Heart. Den gemenskapsträffen med alla som har gått våra utbildningar och kommer att fortsätta gå utbildningar, framförallt för livscoacher. Ja, så jag hoppas att du verkligen kommer här nu, för vi fick ju verkligen fånga upp energin som alla har uttryckt, att de vill återknyta kontakten, känna själen i Strandska. Så vi tänkte vi tar en hel dag och då bjuder vi också på lunch och underbart väder, eller hur? Mm, det hoppas vi verkligen eftersom det är september. Ja. Så hoppas att du kommer med hela din kraft och du kommer också utöka din kraft, din potential också. Ja. Det kommer väldigt många aktiviteter, coaching, olika presentationer, vandring vid Frustrans hus. Det är där ursprungshuset finns också. I själva Kungälv, ja. Mm. Så 18 september, det är dags att boka in dig redan nu. 10 till 4 på eftermiddagen. Så, älska livet. Älska livet.